tira, deixa eu ver. O ne, o ne. Pohori ut, Jonas, pohori, boh. Pohori ut, spisen. Vad har du gjort? Vad är det som händer på riktigt? Alltså, du ska inte... Alltså, hur? Jag gav er ett ställe att bo och ni... Första dagen... Så vad fan gör sådär? Du kan inte lämna mat på spisen, du fattar... Åh, oh, börja brinna! Städa kök, för fuck's sake! Alltså, jag orkar inte. Alltså, om ni ska bo här så får ni fan göra någon nytta. Ni kan ju inte bara... Fy fan vad deprimerande, alltså jag orkar inte. Och vad är du? Kristersson... alltså du kan ju... Ingen här skaffar ett jobb. Alla bara sitter och glor. Och vad gör du? Vad... Vem är det här först och främst? Hallå? Jimmy? Ja, jag visste väl det. Kan någon gå och väcka Jimmy? Det här känns inte så bra. Jag vet inte vem, men någon måste fan göra det. Alltså. Stefan. Du sover fan också. Stefan, gå och väck Jimmy. Ja, någon måste fan göra det. Jag orkar inte. Det här är vad som händer när man har fri vilja på i Sims. Alltså, folk gör vad fan de vill. Bra, nu. Sådär. Bra. Jimmy. Jag vet att det är tidigt på måndag morgon, men du ska... Jag tänkte att det är lika bra att du går ut och skaffar ett jobb nu. Du kan ju börja med att ta på dig byxor. Det är alltid en bra start. Och vem fan har lämnat kvar den här fortfarande? Varför står den här? Det kommer ju börja brinna. Är det ingen som... Alltså, jag vet inte. Snart studera rymden. Nej. Va? På jobbet? Så du menar att du... Varför simmar ni i vallgrav? Ja, i alla fall bra någon av oss har ett jobb. Så att vi kan få lite stabilitet i den här ekonomin. Alltså, kolla. Våra hushållstillgångar är fan sämst. Det liknar ju rena rama Grekland här. Jag orkar inte. Ja, det här blir ju intressant. Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson i samma soffa. Men Jimmy Åkesson har inga byxor än. Och han gör... Vad gör han? Vad fan kollar han? De äcklas av sig själva, jag har riktigt... Vad är det? Vad är det? Jag fattar inte. Oh, Jesus. Annie Lööf, du verkar vara på en... Har varit här på en bra sidan. Fortfarande, jag vet inte riktigt om det här är okej. Kommer det här att börja brinna? Jag har ingen aning. Jag gillar också att samma sätt. De har verkligen ingen känsla för integritet överhuvudtaget. Det var för sig jag som ställde toaletterna i korridorerna, men ändå. Ja, ja. Okej, grymt. Alla är vakna och alla är gör någonting. Vi har i alla fall... Okej, så folk har faktiskt skaffat jobb. Det är imponerande. De har i alla fall någon slags positiv frivilliga. Vad gör Ebba? Hon är på jobbet. Det här är ju fan... Det är rena rama slummen. jag tycker att de så... Okej. Ulf, om du... Alltså... Om du nu inte ska ha ett jobb, då kan du väl göra någonting av nytta, eller hur? Så vad sägs om att gå och fiska? Vi har ju världens bästa fiskeställe här. Det här blir papperstrassel. Kontorets kopieringsapparat har gått sönder och alla förväntar sig att Stefan ska få igång den igen. Ska han försöka fixa den själv eller ringa en reparatör? Stefan. Alla vet att Stefan fixar sånt här. Själv. Så jag tycker definitivt. Bra. Stefan slänger en blick i kopieringsapparatens handbok, öppnar apparaten och börjar mecka.
Efter några timmars fruktlös slit är Stefans händer täckta av bläck och kopieringsapparaten lika trasig som förut. Åh, det är min statsminister det. Åh, fan vad härligt. Bra, okej. Okay. Vad är det här? Ja, vad bra. Jag tänkte att vi måste i alla fall ha någon mat till när alla kommer hem sen. Du är lite av en hemmaman nu, Ulf, så varför inte? Ulfs nya färdighet att fiska har gett honom möjlighet att fånga fisk. Trofé montera dem på vägg. Åh, det ska jag skaffa. Det ska Ulf Kristiansson ha. Han ska faktiskt troféer i sin dröm. Troféer av fiskar som han själv har fiskat. Han ska inte laga någonting med fiskarna. Han ska inte laga mat för dem. Han ska fan ha dem på väggen. Var är Jimmy? Har du gått tillbaka? Han sover igen. Alltså, du får fan styra upp det här nu, Jimmy. Om du inte vill dö i ditt eget hus, så råder jag dig soptunna. Det är därför. Well, too bad. Jag har inte råd med soptunna. Ska säger vi. Jimmy, du får laga. Någon måste göra det här. Jag bryr mig inte om du är trött. Vänta, okej, bra. För det första, du kan inte sova mitt på dagen. För det andra så är du den enda hemma nu förutom Kristersson som... Ja, han blev i och för sig klar nu. Fick du någon fisk? Jag tror att jag har bestämt mig. Alltså, Kristersson, det enda du ska göra om dagarna, det är att fucking fiska. Det är ditt... Det är ditt liksom... duty call här. Oh Jesus, det här kommer inte gå bra. Kristersson, du ska fan inte... Du ska inte ens vara inomhus. Du ska vara konstant ute på gården och fiska. Ta bort den här. Tack. Så, grymt. Och du ska fan vara vår... Jimmy, du ska bli min hemmaman. Han är ju perfekt hemmamanmaterial, så... Han gjorde det. Men allting luktar jätteilla. Jag tror jag vet varför. Det ska gå och sova igen. Jag vet varför. Det var för att jag inte hade råd att köpa en dusch. Det här blir bara bättre och bättre. Åh, det här är fucking deprimerande. Det ser ut som en fucking fängelse. Jimmy, jag har en ny uppgift åt dig. Sluta sov och gå ut på gräv och gräv i grannens tomt. Det här kommer vi få dig pinga till. Har fångat en mört. Kristersson fångade en mört för 8 simdaler. Det är inte dåligt, min herre. Nu ser den. Du, den här. Den här ska monteras upp. Jimmy grävde upp en kapsel. Jesus, du ser inte ut att... Vi behöver verkligen investera i en dusch här. Men Jimmy, jag vill se vad du har fångat här. Du... Mystisk tidskapsel. Du levererar och levererar. Det finns ju fan inget slut på detta. Gud vad bra. Jimmy, du ser coolare ut än någonsin nu. Men... Kan ni gissa vart de ska? Jag ska sova. Montera, of course. Jag tänker, någon kan vi väl ha... Undrar om det går att ha något akvarium, typ. Men just det, tidskapseln. Jag glömde helt bort den. Öppna den. Jimmy. Öppna tidskapseln. Öppna den. Jag bryr mig inte om det luktar illa. Öppna tidskapseln. Han gjorde det. Gabby. Sällsynthet vanlig. Lekfull inredning 3. Okej, så jag tänker så att allting som de hittar och känner ihop själva, det ska de ha på sina rum. Som någon slags, jag vet inte vad.
Den tänker jag kan stå... Här, jag vet inte vad det är. Är det någon slags docka eller vad? For fuck's sake, Jimmy. Det är fan den lataste jag har sett någonsin. Men vet du vad du ska få göra? Någonting som jag vet att du kan i verkligheten... Oh, han litar på pianist direkt. Men du ska få lära dig att spela piano, för att det är ju du faktiskt kompetent på i verkligheten också. Så varför inte? Okay. Åh, det är så deprimerande och roligt på samma gång. Nej, fucking skräckmusik. Alla här håller fan på att dö. Oh Jesus. Jan, vad har hänt? Vad har hänt med alla här? Alla är fan helt miserabla. Okej, Stefan, jag vet vad som hände. Du... Alltså, det såg att han gjorde ett bra jobb, men du hade ju fan inte fixat kopieringsmaskinen riktigt. Eller hur? Ja, fan, ryck upp dig, Stefan. Jag orkar inte. Det är bara tragiskt. Kan du inte gå och typ... Ja, men spring här. Träna. Stefan är alldeles för obekväm. Vadå obekväm? Definiera obekväm. Det är bra för dig. Gör det här då. Gå... Okej. Jag insåg precis. Plocka upp salt. Ah, okej. Ja. Du är svetsare, så varför inte? Jag vet inte om det är. De rosande döda. Genre science fiction av Sin Harley. De döda har återvänt och de har inte alls någon att brådska att äta din hjärna. Vad har jag skapat? Åh, jag tycker så synd om alla. Aj, min hals. Det ser så jävla trist ut. Men... Att just Stefan fick en bok om döda. Om vandrande döda. Och vi har många döda som försöker fly. Det här är ju genialiskt. Åh. Ett geni. Någon har beställt pizza. Jag undrar om det är... Vad fan? Vad skrattar du åt? Åh, jävlar! Du har stått och fiskat hela... typ... Du har typ stått och fiskat i 10 timmar. Stått och fiskat i 10 timmar. Vem är du? Bort! Bort från min... Det är min fiskeplats, din jävla... Jävla snyltare. Jävla... Åh! Ett äpple. Jag har sett många äpplen i mina dagar. Det där var inte ett äpple. Bort, knuffa i honom. Du är på min tomt. Och så drar du upp de bästa fiskarna. Hur fan planlöst i skogen. Vad gör du? Bort. Daphne, Philip Barco. Daphne är inte mig nu. Bort med dig. Jibsy! Fadish! Bort! Vad är... Wapen now, Duska! Bra! Serpanooch! Daphne! Jaga på lokal ungdom, bra. Thomas Strand, du är min fiende. Alltså, jag ger mig inte förrän ni har ett full on... fucking världskrig här och nu. Nej, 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 du min herre fiskar inte genom min hals. Okej. Alltså jag skonar dig för den här gången, för att jag måste fan, att du, Kristoffer måste gå på toa och det är nu.
Och Jan har lite serenad här för Ebba ser ut som. Och det låter inte bra. Okej, jag tror vi har hittat en ny lägsta nivå här för... Jag tror till och med Jimmy, du spelade bättre än Jan spelade gitarr. Vad ska du göra? Det är så mycket skräp överallt. För de är ingenstans som kastar. Åh, vi har pengar nu. Åh. Alltså, det här känns ju lagom hemtrevligt. Det här känns ju hyfsat... Okej, okay. Det här känns ju ändå som att ni har något, i alla fall något tak över huvudet. Okej, okay, ni har visst inget tak över huvudet. Okej, okay, glöm allt jag sa. Gör vad fan ni vill. Jag tycker synd om er, men samtidigt så är det här lite för roligt. Vad fan gör du? Stefan... Jag tror inte Flashback är rätt ställe för dig att hänga på. Det är inte optimalt. Framförallt inte... 23.07 på natten när du ska jobba klockan 7 imorgon. Men vad vet jag. Ni får göra vad fan ni vill. Ingen skam överhuvudtaget. Ja. Okej, okay, om du vill spela datorspel hela natten, Stefan, det är helt okej. Okay. Eller hänga på Flashback eller vad fan som du gör. Vad fan blev du så pigg för helt plötsligt? Oh, du borde fan vara asrätt. Var ska du? Vart ska du? Det är mitt i natten. Jaha, okej. Okay. Men om du ändå ska vara utomhus så vet jag exakt hur det är. Men... för obekväm för det här. Hur fan blir de bekväma då? Stefan kan trolla forumen på en dator. Det här är otroligt. Helt otroligt. Och du ska ut och träna mitt i natten. Det där är rätt stil, alltså jag rätt humör och fucking kanintofflor. Okej, okay, bra. Nice. Jag har säkert råd med att skaffa soptun. Grejen är att jag vill inte för att jag vet att de ska ha det jäkligt illa. Jag vill att de ska få se hur det är att vara liksom en vanlig svensson. Deras förutsättningar ska vara så svåra som möjligt. Forska. Jag undrar om man kunde liksom gå in. Trolla forumen, där har vi det. Du ska bli en troller, det säger jag. Eller ska det kanske vara Jimmys grej? Åh! Oh. Jesus! Alltså, du är en av de tröttaste här och ändå... Jaha. Förmåna mig lite grann. Men Stefan, jag tror att det är faktiskt... Jimmys tur. Okej, okay, hej. Bra. Du läser mina tankar. Stefan, bort från datorn. Jimmy, du ska få... Du ska bli en troller. Ett troll kanske heter. Chatta, whatever. Gör någonting. In och chatta för fullt. In och chatta så fingrarna glöder. Men gå inte... Bra, bort. Gå och chatta. Jag ställer soffan på det mest obekvämaste sättet man kan... Det märks. Skumma planante. Jessene Klunkus. Ja. Freebay Marble Sword. Håller du på att få en nervsammanbrott eller vad är det som? Bingo. Zaguna Tweeps. Alltså. Fan, det är ingen läkare snart. Vad är det som händer? Jan sitter och fucking har nå... Han står och läcker någon jäkla zombie. Stefan bara... Okej. Okay, jag tror att det är dags för er att lägga er. Gora! Och sen så är det bra. Där som jag funkar, grymt. Så tar vi det här en dag i taget. Eller hur? Hej då.